Jackson, o cricket, o tu la mudet, I Jesus Christus. Nor poden e, som ete patmos, for Guds uj, o Jesu Christi vit. Jag var I anden på Herrens dag och fick höra bakom mig en stark röst så som av en basun och då jag vände mig om såg jag sju bland dem en som var lik en människoson och då jag såg honom föll jag lika som död för hans fötter och han lade sin högra hand på mig och sade som ett glas av likkristall och jag såg och jag hörde en röst av många änglar runt omkring tronen och deras antal var 10 000 gånger 10 000 och 1 000 gånger
älskar namn. Och det till både vildjuret sägande, vem är lik vildjuret och vem förmår strida mot det? Och åt det var given makt över alla stammar och folk och tung och mål och folkslag. Och jag såg ett annat vildjur uppstiga ur jorden, och det kommer alla, både fria och trälar, att låta giva sig ett märke på sin högra hand eller på sin panna, och gör så att ingen kan köpa och sälja utom den som har märket vildjurets namn eller dess namnstal. Här är visdomen. Den som har förstånd han räknar ut vildjurets tal, ty det är en människas tal, och dess tal är 666. We'll be right back.
Thank you.
Ridest, stores.
zahnfertig. Och han var klädd I en mantel doppad I blod, och den annan fot är Guds ord. Och det Herrens kors som I himmelen följde honom på vita hästar. Och vilddjuret vart gripet, med den falske profeten, och det blev båda levande kastade I eldsjön som brinner med svavel, och konungarna på jorden och deras härskaror blev odräpta av den som satt på hästen med det svärd som utgick ur hans mun, och alla fåglarna blev omättade av deras kött. Thank you.
Thank you.